Right, jag står här med Adla Borsi från Bulldog Training Center i Göteborg. Han har 2 killar med sig i det här diplom-SM 2017. Adel, berätta om dina grabbar. Vad tror du om deras chanser i den här tävlingen? Jag tror de är bra. Vi har en grabb som kör 54, A-klass då. Han är 02. Filip är det. Jag tror han har väldigt goda chanser. Det var en annan kille som kör 60-kilosklassen då. Det är hans andra match. Det här är riktigt duktig. Så jag tror de har goda chanser båda två, absolut. Kul! Berätta lite, Bulldog Training Center, ni är relativt nya i Göteborg. Berätta, vad gör ni för någonting? Vi är en kampsportsförening. Vi gör allt. Vi är väldigt så här familjeinriktade. Så vi har ju, alltså vi har familjepass, vi har tjejpass, vi har barnpass, vi har boxning, vi har Muay Thai, vi har fys, vi har cirkelträning, alltså vi har jättemånga olika grejer. Och jag... En annan tränare som heter Jimmy Björk och Michael Torbjörnsson, det är vi som är ansvariga för boxningen då. Så det är vi som har hand om boxningsdelen. Mm. Men vi alla delar utav Bulldog som har varit med och startat. Alltså. Kul! Mm. Hur känner du själv? Ni har haft lite killar och tjejer som har gått upp och gått matcher nu. Ja. Hur tycker du utvecklingen varit det senaste året? Jättebra. Vi tar ju våran tid. Vi är inte så här att vi måste vara med på varje tävling hela tiden. Vi är så pass nya. Vi har varit med ett år nu, alltså som en officiell klubb. Så vi vill försöka uppmuntra de som vill köra. Mm. Vid rätt tillfällen och fått rätt träning, då får de gå ut och köra då. Kul. Jättekul. Hur tycker du det har varit som ny klubb att starta upp? Jag tänker samarbete med andra klubbar. Jättebra. Vi har fått så mycket kärlek från alla klubbar. Inte bara i Göteborg, runt om också. Mm. Men vi har ju jättegod relation med HBK Hisingen, boxningsklubb. Majorna, RBK, Rickie och dem. Kungälv, ABC. Vi har jättemycket. Vi har bara fått kärlek från alla. Kul. Det var roligt. Riktigt bra. Roligt. Jag önskar dig stort lycka till i den här tävlingen. Och hoppas att vi kommer se mycket mer av Bulldog och era killar och tjejer i framtiden. Tack så mycket. Tack ska du ha.